Det här är Berge urskog. Och det var väl helt klart värt den här utflykten. Så himla fin skog. Och där nere ligger en sjö, men det ser ut som att det bara är is överallt. Annars hade jag gärna badat också. Wow. Härligt. Jag kör inte nudda mark med myrorna. Trillar jag ner på marken så tar de mig. Bra dass. Det var lite kallt. Det blåser in kall luft från isvattnet. Hittar den här badplatsen att kampa vid. Använde min spikmatta som jag fick i födelsedagspresent. Och den hjälpte ganska bra, för jag tror jag haft någon slags inflammation i ryggen. Och jag kunde slappna av väldigt bra och sova skönt. Nu ser det inte så säkert ut. Ja, om man skulle ta sig i kragen och börja klippa den där vloggen då någon gång. Så att ni får någonting på måndag från det här äventyret. Nu har jag grovklippt vloggen. Äntligen. Det är bara lördag idag, så att det är lugnt. Det blir så himla kul. Det är ett sånt äventyr där. Oj. Jag fnissar som en liten...